Ja, mitt namn är Veronica Sköld och jag jobbar som affärsområdeschef på ett företag som heter Nordic Truck Center Group. Och vi är generalagent för DAF lastbilar i Norden, så jag ansvarar för den svenska och den finska marknaden. Just nu så studerar jag på IHM. Jag läser just nu verksamhetsstyrning och har tidigare läst både business management och business finance på IHM. Från början var det faktiskt så att jag fick möjligheten från min arbetsgivare att välja ut en utbildning som kunde ta mig till nästa steg i företaget. Så jag började läsa lite vad som fanns på marknaden och fastnade för IHM. En av de största fördelarna med att ha läst på IHM parallellt med jobb är ju faktiskt just att jag har jobbat samtidigt. Så det jag har lärt mig i skolan då på torsdagen till exempel har jag direkt känt att jag kunde relatera till mitt arbete och få liksom en verktygslåda med mig ut i vardagen. Lärarna på IHM, en av de största fördelarna skulle jag säga, att det inte är lärare som bara jobbar som lärare, utan det är även lärare som jobbar i arbetslivet med andra uppdrag. Och det blir väldigt lätt att ta det till sig när man får konkreta case, liksom vad som har hänt i vardagen igår och inte vad som hände för 10 år sedan. Liksom. Så det gör det väldigt greppbart. Så på det sättet kan jag verkligen rekommendera IHM, egentligen samtliga de här utbildningarna som jag har gått. För det är verkligen gett mig verktyg att berätta min vardag och även mina medarbetares vardag och bidra till företaget.